Då ska vi se. Kepsen på. Då är vi live. Så får vi se om det är någon som vågar dyka upp, tänkte jag säga. Ja, det där blir bra. Hej på er. Håller på att rikta den här telefonen så att den är rak. Så va? Yes. Har precis startat live då. Och sitter och jobbar lite vid datorn här samtidigt. Så får vi se om det är någon som ser att det är live. Jo då, det börjar ploppa in lite. Se jag. Ni som är med, jag kommer säga det här flera gånger, men ni som är med och tittar på liven får jättegärna bara skriva hej så jag ser vilka som är med. Jag ser hur många som är med men inte vilka. Så att skriv gärna ett hej. Och under liven så ställ lite frågor. Är det något ni går och undrar över eller är det allmänt bara tjabba lite så är det bara att skriva i kommentarerna. Ja då, nu fylls det på här. Kenneth Palm, hej! Tjenare Kenneth! Välkommen. Bent Madsen, hej på dig! Kul att du är med. Ja, vad roligt. Det är inget speciellt som jag tänkte med den här liven utan jag kör lite så här spontana livesändningar när tid finns och det är lite tråkigt ibland. Igår var det fullt upp med installation med en skåpbil. Ni kan se förresten bilder på vår Facebook. Om ni söker på husbilsvloggen Sverige så hittar ni gårdagens installation i en skåpbil med lite batterier, eller inte lite batterier utan det var 680 ampere-timmar som jag satte ihop med en inverter som skulle driva kylskåp med mera i den här skåpbilen. Och så monterade jag också en Orion XS, en DC-laddare då, som laddar batterierna, servicebatterierna då, när han är ute och åker, kunden är ute och åker. På hela 50 ampere. Och vad gjorde vi mer? Jo, en smartshunt monterade jag såklart så han har koll på vad som går ur och i batteriet. Och sen satte jag dit en smart battery sense som håller reda på temperatur och spänning som ger det till laddan då. Det blev en optimal installation faktiskt för hans syfte. Och det var en kul utmaning. Lite custom kan man ju säga, custombygge. Per Strömberg, tjena. Välkommen även du. Ja, jag ser att det droppar in lite. Jag vet inte om ni är hemma och pensionärer eller om ni är lunch och ni är på jobbet eller hur det ser ut. Men som sagt var syftet med liven är inget speciellt utan bara få kontakt med er lite där ute. Vad har ni för väder där ute? Är det så här klassiskt novemberväder även för er? Här där vi bor utanför Rättvik, Dalarna, så är det gråmulet. Vi hade jättekallt förra veckan. Det var riktigt kallt faktiskt. Eller riktigt, det var 13 minus. Men det kändes, man var inte riktigt förberedd på. Det kom som en smäll bara. Men vad har ni för väder där ni är? Och vart kommer ni ifrån som är med? Det är alltid kul att höra. Prata med en kund som var i Spanien i morse här. Det är väl lite skillnad kan jag tro på väder. Det känns som att det är ingen, ska vi ärligt säga, det är väl ingen härlig tid att gå in i nu med mörker och kyla, men vi får se det på ljusa sidan. Så det kommer. Så fort snön kommer så blir det lite ljusare och lite renare. Det blir så kladdigt och mörkt och lite eländigt. Man blir väldigt trött på morgnarna när man vaknar. Min rutin på morgnarna det är att jag vaknar, går upp, läser mejl, svarar på mejl. Packar ordrar på webbshoppen som är inhandlade och så vidare. Och sen drar dagen igång. Ja, vad kul. Här har ni skrivit lite. Bent Madsen, Danmark. Solsken och 9 grader. Ja, härligt. Kenneth Palm.
Skåne plus 10 grader. Ja, härligt. Ja, men det är väl okej. 10-9 grader. Som sagt var det lite skillnad. Men jag såg någon prognos här att det var kyla på väg in igen. Men det är ju så. Vi kommer inte ifrån det. Hur mycket vi än vill. Ja. Vad har ni några funderingar angående kanske sånt som ni har sett på YouTube eller på Facebook, våran installationer? Jag fick mycket frågor angående prioritetskopplingen när vi använder inverter i bilen så att vi får 230 volt i alla uttagen i husbilen. Det är ju en väldigt bekväm koppling att göra. Den är relativt enkel att göra. Det enda som är beroende på vart bodelsbatterierna är placerade så ska invertern sitta då monterad så nära batterierna som möjligt, servicebatteriet eller bodelsbatteriet då. Får inte alls vara för långt ifrån. Och sen ifrån invertern då dra en kabel till själva inkommande elcentral egentligen. Och där sätter man då den här prioritetsomkopplaren då. Och den fungerar väldigt bra. Man kopplar ju då prioritetsomkopplaren eller prioritetskopplingen så att det är prioritet landström då, elnätet. Så att du kan ha invertern igång och drifta alla uttag från invertern. Men ju fort du sätter i kontakten i elnätet ifrån husbilen så slår den om då. Så att det blir drift ifrån elnätet. Så funkar den. Och det har varit mycket frågor angående den. Och det har väl... det verkar som att det är en populär och det finns behov. Istället för att ta direkt ifrån invertern då när man vill ha 230 volt. Utan då kan man anpassa då i ganska trevligt och ha i alla uttag i husbilen när man frikampar. Och jag har ju monterat, som sagt var, jag är ju installatör och montör för Sunlux och ÅF också. Och deras, du kanske har sett det på Facebook, men när jag installerat invertern så sätter jag en display någonstans där man kan manövrera på avslag då. Som ju fort den går igång invertern så klickar du till relät i prioritetskopplingen så det går ut till alla uttag då i husbilen. Så är läget. Men det har varit mycket frågor och jag har installerat några stycken nu i veckan här. Ni kan, som sagt, ni som är med nu så kanske inte vet att vi har en Facebook, Husbilsvloggen Sverige. Där lägger jag upp lite installationer, inte alla. Men vissa installationer för att visa vad man kan komma till för lösningar. Kanske lite inspiration och så vidare. Och så får ni jättegärna kontakta mig om ni vill att jag ska göra det. Vi kör ju dygnet runt, tänkte jag säga, året runt. Och nu har jag också tillgång till verkstad. Så att nu när hösten och vintern kommer in så kan vi rulla in i en verkstad. Så solpaneler och allting sånt går att ordna med. Yes. Ja, apropå gårdagens installation så var det lite ett custombygge som sagt var. Ni kan se bilder på Husbilsbloggen Sverige Facebook också. Men det var spännande. Det var ett roligt bygge faktiskt. Där vi säkrade av allting också såklart. Yes. Ja. Det kommer lite till och från här hela tiden ser jag. Som går in och kollar läget och så går ur igen. Ja. Ni som är med nu, jag vet inte hur ni har fått den här aviseringen. Prenumererar ni på vår YouTube-kanal eller kommer det upp helt offentligt i ert flöde? Ni får gärna skriva någonting, det är kul att veta. Och ni som följer oss på YouTube, det har ju varit ett tag sedan jag gjorde en riktig video så att säga. Utan jag har lagt upp lite animerade, lite Disney Pixar. Och det är enbart för att
det hinns inte med liksom att filma och fixa och dona, utan kommer med det här med prioritetskoppling till exempel. Jag tänkte jag sätter ihop en video där så att ni ser liksom hur en lösning kan vara då, via animerad video. Så ni förstår att det är enklare att bara mecka ihop det. Men som sagt var, självklart så ska inte det ta över YouTube-kanalen. Men det är lite med andan i halsen som jag har publicerat de här animerade videorna. Jaha, Bent Madsen har skrivit en kommentar. Jag hoppas jag kan förstå danska här nu. Har köpt plåtbil till leverering i slutet av februari. Ja, vill se hur det fungerar. Följer med inspiration till senare bruk. Ja, men vad kul. Du menar, som jag förstår, att du följer oss för inspiration och så till senare där. Ja, men jättekul att höra. Och det är ju det som är så kul. Att kunna ge inspiration och bra tips. Det är lite så jag brinner för. Jag som har varit tekniker nu många år. Jag har en passion för att förbättra och komma på bra lösningar som fungerar bra praktiskt. Oavsett om man frikampar eller om man är på campingar och så vidare. Då. Men att det fungerar. Och kanske har via vår webbshop lite smarta produkter som kan göra vardagen lite bekvämare. Men vad kul, Bent, att ni har köpt plåtbil. En plåtis. Slutet av februari. Ni blir med husbil som man brukar säga. Ja, det är härligt. Och det är så kul med YouTube också, för att det är ju som du, Bent. Ursäkta. Jag har fortfarande hosta. Vår familj har varit, vi har haft mykoplasma och det har varit väldigt mycket förkylningar. Som fortfarande sitter i, och Eleanor, min fru, är fortfarande hängig och ska till lungröntgen faktiskt imorgon. Det är väl 6:e veckan hon har haft problem med hosta. Men det reder sig till slut. Men det jag skulle säga med YouTube är just det att det är så kul för att man når så mycket människor. Och det är väldigt smickrande när det kommer långväga besök. Kunder som vill att jag ska installera då via företaget. Och det är smickrande. Det kommer från Norge, det kommer från Haparanda, det kommer från Visby. Det är väldigt långväga. Och det är ju bra att vi har ställplats också, så det går ju att komma hit dagen innan, så står man här och så börjar man mecka på morgonen efter. Så det har varit populärt faktiskt. Och det är kul, det är jättekul. Men det gäller också för mig att verkligen kontrollera allting 3 gånger. För jag vill inte att kunden ska komma hem och åkt, inte vet jag, 60 mil hem och sen så är det någon vajkalle, något fel när de kommer hem. Utan det är dubbel och trippdubbel kontroll innan ni lämnar. Kul. Ja, men ni är ovanligt tysta tycker jag. Ni får skriva lite här. Det vore kul. Och ni som inte har skrivit att ni är med liven får jättegärna skriva det. Vilka ni är. Per, Bent, Kenneth har skrivit. För att säkert så har ni lite funderingar. Och så. Har ni ställt av eller har ni ställt av husbilen eran? Ni som har husbil. Bent väntar ju på husbil i februari. Men ni som har husbil, har ni ställt av den eller kör ni året runt? Hur brukar ni husbilen? Det finns lite begränsningar i husbilar också. Om man nu tänker så att har man en husbil så kanske det inte är lämpligt att åka året runt. Det kan ju mycket väl vara så. Men ni får jättegärna skriva lite. Och det är kul. Och som sagt var, jag kör ju lite spontana live.
Jag vet att det har efterfrågats sedan tidigare att jag körde onsdagar klockan 8. Men det fungerar inte just nu i vardagen. För det rullar på i ett tempo liksom. Som, när jag hittar någon ledig tid så kör jag igång bara. Men vem vet, det kan bli senare att det blir så. Men just nu så passar det liksom inte. Yes, vad kan jag säga mer som har hänt? Vi hade ju en riktigt stor installation också. En god gubbe från Göteborg, bosatt i Södertälje, Mike. Med både solpanel och inverter och prioritetskoppling och smartshunt och vad var det mer? Det var litiumbatterier och ja, det var en stor operation, men det var kul. Per säger, vi har ställt av. Någon som har tips på att hålla mössan borta från bilen. Ja, det kommer säkert in bra tips här, de som är med. Det finns allt mellan himmel och jord med just de här mössorna. Men framförallt det jag har erfarenhet till, det är att städa ur bilen riktigt ordentligt. Så att det inte drar möss in på grund av att det luktar lite. Jag kommer ihåg ett år faktiskt. Det var bältet. Och på något vis så hade jag spilt choklad på bältet. Och vi ser att det dreglar. Så hade det ramlat ner choklad på bältet. Och det hade de hittat. Så på våren när jag skulle dra ur bältet, då var det ju liksom avgnagt där. Så att med den erfarenheten så säger jag städa ur bilen, torka av allting så att det inte ligger någonting. För det är det som, ja, då börjar de gnaga på det. Men ni som är med på liven får gärna komma med bra tips till Per här. Hålla mössen borta från bilen. Det finns ju, jag är ju så här tekniknörd också. Det finns ju någon musfälla som heter Victor. Den går faktiskt att få koppla till en wifi som ger en heads up när du får på telefon då, när du får en fångst. Så det kan ju vara ett tips om man har husbilen och inte vittjar fällorna dagligen då. Att man får en notis att det sitter något i fällan. Victor med C heter den. Och Bent Madsen säger här, har sålt den gamla husbilen 5 ton, går ner i en 3,5 ton. Aha. Okej, så det är inte första husbilen ni blir till så att säga, utan ni går ner lite. Vad är orsaken? Jag kan tänka mig att den är bra mycket mindre då säkert. Och som det plåtbil skriver det här, men det jag förstår är väl att det är en plåtis då, som vi säger i Sverige här. Men det finns ju många för- och nackdelar. Jag gillar ju plåtis husbil på många sätt. Det går ju faktiskt att använda den som en personbil också. För att den är så liten och bekväm då. Och kunna bruka. Annars en 5-tonnare, den är ju, ja, den har ju sina begränsningar också. Men sen har man ju fördelar också, självklart. Men det är ju lite hur man har som behov. Ibland så kanske man kommer till skede att man har haft familj och barnen är utflugna. Så behöver man inte lika stor bil då. Yes, ja, men kul att du delar med dig, Bent. Jättekul. Och ni som kollar, så ge Per lite tips här nu. Hur håller man mössen borta från husbilen? Jag kommer med den här Victor musfällan i alla fall. Tekniknörd som jag är. Janne Höglund. Hej! Hedemora, det är inte så långt härifrån. Ja, det är väl en bit, men 7 grader. Varmt och blött. Ja, samma här, Janne. Tyvärr. Det är lite rarare faktiskt när det är vitt och lite ligger på 1 minus ungefär. För det blir så geggigt, speciellt om man har hund. Vi har ju hund. Jag var ute och tvättade eller duschade henne
i förmiddag så här. Och ja, när man är ute och går, det blir väldigt geggigt många gånger. Så att det är rätt skönt att få lite torrare så det inte blir så skitigt. Yes. Bent skriver här, det finns någon elektrisk skrämmare med högfrekvensljud. Ja, men precis, den har jag ju sett. Den har jag faktiskt testat. På vårt förra ställe där vi bodde nere i Sörmland, där hade vi musinvasion inne. Det var helt otroligt. Det var helt otroligt. Alltså, vi bodde nära en åker också, så att det var nästan naturligt att det fanns mycket möss där. Men jag kommer ihåg, jag tar inte in nu, men jag skulle säga att jag tog mellan 10 och 15 möss på en kväll. Precis vid diskhon där. Och jag blev ju tokig. Och använde stålull. Och försökte täta och greja med. Men så tänkte jag, precis som du skriver där, Bent, om den här elektroniska, det finns en här frekvens som skickar ut, man pluggar in den i ett 230-uttag, så ska den ge en frekvens som mössen ska hålla sig borta då. Men det funkade inte hos oss. De var väl immuna mot den där. Men hur som haver så fick jag ordning på det där. De käkade värmekabel och allting. Vet du. Det var riktigt krig hemma. Jag satt vid köksbordet, vet du, och det small. Jag hade en sån här mekanisk vanlig. Och det small hela tiden. Så det är ett gissel där. Och jag har faktiskt får man in möss i en bil till exempel, den kan ju göra förödande påverkan. För att kommer den in i elektroniken och börjar tugga kablar, du förstår, det kan bli vad som helst av det. Så jag förstår frågan, absolut. Men ja, gött. Maj Ivarsson, hej Maj. Vad kul. Då ska vi se. Hej, en fråga om det installeras en Victron 50 Orion DC-laddare i typ husbil eller vanlig personbil. Hur kraftfull generator bör man ha? Dessutom, hur mycket diesel eller bensin drar det cirka mer? Oj, ja det är... alltså en normal, den är ju anpassad till den här Orion XS som den heter, Victrons. Den är anpassad för normala generatorer som ligger på runt, ja, det beror på hur man räknar dem. En vanlig kanske ger 30 ampere eller något sånt där, mellan 20 och 30 ampere. Så att den är anpassad till att kunna, alltså en standardgenerator är anpassad till eller tvärtom. Orion XS är anpassad till generatorerna som finns i bilar och husbilar. Så kan jag väl säga. Och väldigt marginellt drar den mer diesel eller bensin då. Marginellt, jag har ingen statistik eller någonting på det, men nej, det är nog väldigt marginellt att den drar mer, så att säga. Hoppas du fick några svar på din fråga där, Maj. Men som sagt var, hur kraftfull generator bör man ha? Du vet, Orion XS, det kan jag ju nämna också, den går ju också att justera. Både input och output. Det vill säga, man kan också begränsa den att inte ta så mycket kraft ifrån generatorn. Så det där kan man tuna in lite som man vill. Och det är det nya som har kommit med Victrons Orion XS, att det går att justera då, input och output, amperen. Ja, och man behöver då som sagt tuna in den. Gerts, tjenare. Hej, hoppas att allt är bra. Jo då, Gerts. Hoppas allt är bra med er också, att det funkar allt vi installerade sist här. Det var inte så länge sedan ni var här. Och att elmoppen där laddas med inverten som vi installerade.
Men som jag sa förut, som du frågar Gert, allt är bra. Vi har genomgått en lång period av, ska man säga, sjukdom, hosta, mykoplasma. Och vi har fortfarande hosta kvar här. Men Gabriel är i skolan och men som sagt var, vi har haft mycket hosta. Och det är på nätterna som det har varit jobbigt att få de här hostattackerna. Jag har aldrig varit med om de hostattackerna jag har haft. Det måste jag säga. För att jag hostade så jag nästan kräktes. Det var bara, vad är det frågan om? Så det var en riktig attack. Så är läget. Ja, men vad kul att ni frågar lite och så vidare. Bra. Ni kanske har märkt att jag har proklamerat, eller vad man säger, har publicerat att det är en väldigt stor Black Weekend eller Black Friday, alltså en rabattperiod här nu för All Powers. Jag vill jättegärna få ut det till er. Att går ni tankar att skaffa en sån här All Powers Power Station som är väldigt vad ska man säga, optimalt. Dels som supplemang med en inverter, en fast installerad inverter. Jag brukar säga det att det finns en annan variant som man kan ha med sig när man frikampar. Det är just den här All Powers Power Station. Där det är som en kassett som man tar med sig. Och det som jag har fått ut och publicerat till er via YouTube-kanal och Facebook tror jag också. Det är just att de har väldigt, kraftigt nedsatta priser. Så om ni har tankar på att köpa en så jag rekommenderar, som jag gjorde förut i någon video också, att en väldigt optimal Power Station från All Power som är bra i husbil eller i hemmet är ju deras R1500 som den heter. All Powers R1500. Den har en uteffekt på 1800 watt. Och det kan vi ju driva då airfryer och så vidare. Och har ett litiumbatteri i sig. Så att det är väldigt bra. Och just den biten att det är väldigt nedsatta priser. Och med nedsatta priser så är det också våran rabattkod som går att använda. 2HV20 som det heter. Det står också den rabattkoden under varje video. Så på redan kraftigt nedsatta priser så kan ni använda den här rabattkoden så är det 10% till. Så att det är lite det jag menar att går ni i tankar så försök då att slå till nu när det är nedsatta priser. Och just det, vi har ju faktiskt, om ni har följt oss på YouTube så har vi den här All Powers största pjäs som heter R4000. Det är alltså 4000 watt med en peak upp till 6000 watt. Och vi kan ju drifta liksom massor med den. Ursäkta. Den har ju faktiskt jag ute också. Jag har ju som en demo använt den en gång. Den har vi ute på Blocket. Så är ni intresserade av att köpa något sånt så kontakta mig. Så kan vi säkert komma överens om det. Yes. Nog om det. Ska vi se. Ja, vad kul. Vad tiden går fort. Vi har hållit på en halvtimme redan. Det är jag som babblar. Babblarna. Ser ni mitt finger här så kollar jag bara kommentarerna. Yes. Ja. Det är så att jag har fått in något mejl. Jag ska bara kolla vad det är för något. Ja. Ja. Yes. Ställ lite mer frågor här. Jag tänkte vi kör en 5-10 minuter till. Sen så är det lunch. Tänkte jag. Och ja. Jag ser att det är 3 tummar upp här. Jajamän, det är kul. Det brukar ju vara så här. Det är ganska komiskt också att just när jag kör de här spontana liven att
efter när jag har stängt ner liven så säger jag, så blir ju den här en video på våran kanal och då blir ju det som en publicering också. Och då är det många som har kommenterat så här: hej, nu är jag med liksom. Ja, fast det är ju videon så jag kan ju liksom inte prata med er. Det blir lite så tokigt när det blir en spontan live. Annars så blir det ju en avisering inför liven då. Men det är ganska roligt. Jag har pratat med dem som kommer in och tittar på videon då. Att det är inte live utan det är en video. Yes. Ja. Jag kom igen. Ställ lite frågor här så vi får igång lite. För det är ju så. Vi brukar väl alltid säga på vår kanal att det finns inga dumma frågor. Fråga varför vattnet är brunt för. Det är en bra fråga. Utan dumma frågor finns inte. Hur ska man annars kunna lära sig om man inte vågar fråga? Och det inte jag kan, det brukar alltid någon annan kunna. Det brukar vi säga också. Och sen är det ju sånt som jag gillar också, att det är väl inte bra att försöka uppfinna hjulet hela tiden när hjulet redan är uppfunnet. Att man tar erfarenhet av varandra. Yes. Jag sneglar lite på mejlet här så länge. Men skriv gärna något så återkommer jag. Yes. Ja. Maj. Hej, är det möjligt att ladda de där olika elverken Allpowers med hjälp av Victron DC-laddare? Aha. Ja, du tänker så. Ja, det skulle jag nog vilja säga. Allpowers Power Station går ju att ladda med solpaneler. Det är ett sätt. Sen går det att ladda, eftersom de har kontakter. Det är ju en kassett liksom som man bär med sig. Och i den här kassetten så finns det kontakter då. Men det går att köpa som ett tillbehör då, som man sätter i cigarettuttaget. Och sen är det en kabel som man då stoppar in i Allpowersen. Så att då när du kör så kommer ju den att ladda batteriet då. Men det är inte möjligt att, nej, det vill jag säga. Man ska nog inte koka ihop någon koppling där. Men det är helt möjligt att drifta Allpowers ifrån cigarettuttaget då. Alltså att ladda batteriet då medan du kör. Och det finns det då som ett tillbehör att köpa. Så det är min rekommendation, att köpa ett sånt tillbehör när man köper en Allpowers då. Men som sagt vad jag sa innan, att Allpowers R1500, vi har ju testat alla Allpowers. Och det finns ju video till alla dem. Och vi har en hel spellista också på vår kanal. Där vi har gått igenom alla. Och visat hur de fungerar och vad de har för prestanda. Men det jag kommer fram till, det är att den som är optimal, både egentligen för husbil och hemmet. Och, allround så att säga. Som täcker hushållets förbrukare som airfryer eller hårfön eller kaffemaskin eller vad det nu kan vara, är just Allpowers R1500. Så det är den jag skulle rekommendera. Det är den jag skulle köpa själv faktiskt. När liksom jag ska använda den i en husbil. Någonting som vi har alltid med oss, som är, den kan jag visa. Det är Allpowers R600. Den här har jag alltid med mig när vi åker lite längre. För Gabriel, vår sons skull. Och då går det ju då att han laddar sin iPad och telefon och allting. Och här uppe så har man ju också en induktionsladdare. Här kan man lägga telefonen på. En liten lätt sak som är väldigt användbar och bara hänga på eller med i bilen. För att, ni som har barnbarn och barn, ni vet säkert vilken hysterisk miljö det kan bli när det är slut på ström.
Då har man alltid med sig den. Och då finns alltid strömmen där. Maj Ivarsson. Hej, ett cigguttag driftar inte mer än typ 100 watt. Då tar det lång tid att ladda, eller hur? Ja, jo, visst, absolut. Det är en sanning, absolut. Och vissa cigarettuttag kan ju driva kanske upp till 180 watt. Men självklart så är det en stor skillnad att ladda ifrån bilens cigguttag än att sätta i den i ett elnät. Absolut, det är en stor skillnad. Eller ifrån en solpanel. Men det kommer in laddning. Absolut, det gör det. Men det är en sanning. Det tar lite längre tid att ladda. Men det är en möjlighet. Men jag förstår din fråga där med DC:n då. Men den är inte anpassad att hantera så mycket från 12 volt sidan in till batteriet då. Utan då får man köpa det som är anpassat. Den cigarettkabeln då. Och pluggen in. Men jättebra fråga, Maj. Och som sagt, har ni mer frågor om All Power så är vi ambassadörer. Och jag har god kontroll, eller koll på vad som är för- och nackdelar. Så har ni behov av att, vad är det nu för tankar liksom att jag skulle behöva ha den till de här sakerna. Så hör gärna av er på mejl. På livsstil, 2S i livsstil, @husbilsförlagen.se. Så kommer jag att svara er, precis som jag sa. Min morgonrutin är att svara på mejl och packa ordrar från webbshoppen. Och sen så börjar dagen med allt vad det innebär. Jag har min dagliga agenda här som fylls på hela tiden. Bra! Men jag tror att vi avslutar där, mina vänner, för att jag märker att det inte kommer in så mycket mera och det avtar lite folk ifrån liven här. Men med det sagt så ta hand om varandra. Kör snyggt och säkert. Tänk på halkan som kan bli till här nu framöver. Jag såg direkt när det var kallt här att det var avvakningar direkt. Och det är lätt hänt, absolut. Men vi säger så länge. Och är det någonting ni undrar om? Installationer. Som sagt vad jag sa tidigare. Vi har verkstad nu, tillgång till verkstad. Så att det är fullt möjligt att installera solpaneler och det vi behöver i husbilen. Under höst och vintern här nu. Ja, ta hand om varandra. Vi hörs. Hej då!